Yo, yo! Hej och välkomna till Skandinaviens första urbankanal, TS. Jag, Rigo, kommer guida er i den här urbana djungeln. Så häng med och kolla, håll ögonen öppna och lyssna noga, för det här är viktigt. Boom! Och nu över till höstkollektionen som TS har att erbjuda. Vi kommer gå in i lagret här, det här är ett stort lager, och se vad som hett för hösten. Från YLD har vi Liberty Basic Halftone, och till det har vi också matchande caps. Den här setupen har en stor logga på bröstet, även en stor logga här på knät. Och den finns inte bara i turkos som ni ser här, det finns i rosa, det finns i lila, det finns i limegrönt. YLD. Nästa outfit som ni ser här, grym dödskalleprint på fronten. Till det också en Metal Militia caps. Man kan flexa på skärmen, man kan vända den bak och fram. Många loggor, Metal Militia. Nu har vi kommit till nästa outfit. Som ni ser, en stort K av guld. Ni behöver inte ta med en bling bling kedja. Det behövs ingen fet guldkedja till den här. Man kan spara den och lägga den i kassaskåpet. Ett stort K där vid götten. Klassiskt. Big Gothic K. Det här är Pirates, svart med gult P. Och vad är inte mer klassisk än pilotglasögon? Cock and I outfit. Klassisk. Boom! Nästa outfit kan man kalla det lite college och baseball inspirerat. Det här är en skön WSC baseball jacket. Till det måste man ha en baseball cap såklart. New Era, New York Yankees. WSC / New Era style. Boom! Nästa style kan vi kalla Area Turns Red. Vi kan börja med capsen. Den har ett väldigt långt namn. Jag tror att den heter Giant Sloppy BOH Flex Fit Cap Red. Den famous caps och den är röd, det räcker. T-shirten, den heter Downer Red med stor print på framsidan. Det är också famous märket. Ja, famous stars and straps. Area Turns Red style. Sista outfiten för idag. Det här är från märket Zoo York. Zoo York, big city of dreams. And everything in Zoo York ain't always what it seems. You might be cool if you come from out of town. Jag kommer inte ihåg texten ordentligt. Men Zoo York i alla fall. Det här är en basic cracker zip hoodie med tryckprint där framme. Zoo York loggan. Vill ni se mera av alla de här modellerna och klädesplaggen som vi har och outfiten, gå in på www.ts.com. Hi, my name's Emily Vasquez. You may know me from the Glee Project or my single Slow Motion. And you're watching TSTV. Mitt namn är Luis Cifuentes och går även under namnet Locura. Det här är premiär för mitt videoblogg 2011. Mitt driv i livet är musiken, skådespeleriet och kampsporten. Just nu är jag aktuell med min EP People of the Jungle, som även är med i filmen Snabba Cash. I nuläget så är jag på väg till Göteborg för en inspelning av Snabba Cash 2 för en mindre roll som karaktären Rolando. Förutom min konstnärliga liv så har jag också min passion i träningen. Jag har fått äran att träna fighters som Chuchuko, Alexander Gustafsson och Christian Lex i ett samarbete med en ledande coach, Andreas Michael. Det här är vem jag är. Mitt namn är Locura. It's your boy Lazy. Check out my new album Supposed to Happen out right now. You can check it out on Spotify and on iTunes and on YouTube. Tell a friend to tell a friend that you are watching TSTV. Ja, nu har vi hoppat in i studion. Man kan säga att det här är mitt andra hem. Eller egentligen mitt första hem. Det är många som undrar hur man gör för att producera ett beat. Eller hur man gör för att skapa en låt. Det finns en sak som är grunden till allting som är det som krävs först och främst för att kunna göra ett beat. Och det är talang. Det spelar ingen roll hur mycket prylar du har i studion. Har ingen talang? Oj, kompis, det går inte. De flesta jobbar med datorer såklart. Man kan göra det old school också. Man kan ta tillbaka det till slutet av 70-talet och köra skivspelare. Vissa gillar att ha en MPC kanske och producera beatsen på pads. Andra föredrar klaviaturer. Ja, det finns ju en grej som jag kan tipsa om och som jag tycker är självklar. Och det är en tube tech.
Man måste ha någon sorts rörförstärkare för mikrofonen. Man måste ha lite mänsklig värme. Missa inte den. Mycket, mycket bra kompis. Säg till om ni har en att sälja lite billigare, för jag behöver en till. Så om du ser något tips där på gatan, jag kan köpa snabb affär. Okej, okay, Tube Tech. Hey, this is Matt. When I'm not in the studio, I'm watching TSTV. So make sure you watch too. Och nu över till ett inslag vi kallar 60 sekunder med. Dagens gäst, Ali One. Det finns många som kan säga mycket om just det, eller mig, eller whatever, han. Men jag tror att folk ändå bara fått en liten tiondel av vad jag är. Det är hem för mig, helt och hållet. Om jag åker hem till Iran så är jag svensk. Och visst, är jag här så är jag väl svartskalle i många mån, liksom så, men... Mat är någonting som vi måste värna om i hela världen. Och vi kan inte hålla på och spela med det. Det är väl det som styr världen överhuvudtaget idag. Ett påhittat ord från Grekland liksom. Politik för mig är sätt att hantera befolkning. Det är väsentligt att ha det liksom. Det finns ingen anledning till att leva överhuvudtaget om du inte har det liksom. Jag gillar inte champagne överhuvudtaget själv personligen. Jag dricker inte sällan champagne, kanske på bröllop och såna här grejer. Hiphop och champagne går inte riktigt ihop. Rap handlar om att förmedla en känsla, förmedla ett bra budskap och försöka göra en förändring. Och så det hela skiten började, och det är så det måste vara kvar. What's up, what's up? Det är Julie, the Swedish dancehall queen from Bow Down Crew. Du kollar på TSTV. Och vi avslutar nu, och jag vill passa på att tacka alla som har kollat på programmet. Krib här bak, han hälsar också. Boom, boom, boom. Hits the crossfire!